Idag gör jag skyltar till tomaterna. Så man vet vad man ska titta efter. Ska de vara gul eller orange eller grön eller svart? Det är inte lätt att veta. Och även om jag vet så vill ju resten av familjen också veta. Så här ska det lamineras och grejas.